Jaha Daniel, första loppet i år i GT4. Kan du berätta lite grann? Ja, vi kvalade ju in som etta. Jag kände väl redan under första varven att bilen inte var så bra från första loppet där när... Men vad hade hänt i första loppet då? Vem körde då? Ja, det var en min medförare, Poker, som körde och vart klämd mellan två bilar. Så våran bil var väl inte direkt optimal nu under racet. Men vi låg i ledning i alla fall ända fram till sista varvet. Tyvärr så slutade bilen växla då på och vi tappade i sista kurvan, tappade vi ledningen då. Så att vi kom två i mål. Så ja, jag vet inte, det var ju lite synd. Men vi har ju varit här nu sedan igår. Hur har helgen annars varit då? Ja, men jag tycker att det känns bra. Vi har haft bra koll på bilen och allting. Det har varit en plump i protokollet i första racet där när vi fick lite stryk. Så jag tror att det mesta härleder till den kraschen och sådär. Så att vi får titta igenom bilen nu och se vad vi kan göra. Och förhoppningsvis kan vi ha lite bättre bil än vad vi hade nu i racet. Men vi får se. När du säger racet, det innebär att det är ett race till idag? Ja, precis. Vi kör ett längre race med förarbyte nu, så Poker kommer börja och köra. Är det reportern eller? Ja, reporter Poker / förare. jag kommer köra andra stinten då, så vi får se. Hade vi inte haft problemen så hade jag varit ganska säker på att vi kunde varit med och utmana om segern. Nu får vi se vart vi kommer vara någonstans då, men det är fint väder och det är en fin bil, men vi vill ju vinna. Ja, alltså reporten vet ju att i lopp ett så hade man ju åtminstone blivit trea om man inte hade blivit klämd. Ja, så vi har en tredje plats och en första plats att inkassera tycker jag. Men vi får ta den sen då. Vi tar igen det i långloppet, eller hur? Yes, vi försöker. Lycka till! Tack.